Hallå där coffee lovers, jag har beställt en ny kaffebryggare från OBH Nordica och jag kan läsa direkt på kartongen här att den har vissa funktioner den här kaffebryggaren. Den stänger av automatiskt efter 40 minuter, det finns en antidroppfunktion och en löstagbar filterhållare. Så vi ska ta en titt på den här kaffebryggaren. Och här ser vi då en användarmanual. Så att ni som dricker kaffe kan lära er hur man sätter på den här kaffebryggaren. Det står på svenska, säkerhetsanvisningar. Lite kartong. Kartongen, väl förpackad, och den här måste bort också. Ja, inte helt lätt här att få bort emballaget, kan jag direkt påstå. Väl emballerat. Där har vi själva tillbringaren. Ser den ut. 10 koppar får plats i tillbringaren. Nytt, rent och snyggt. Ja, emellanåt vill man köpa en ny kaffebryggare även om den gamla kaffebryggaren fungerar, just för att titta på den gamla kaffebryggaren. Så brukar det se ut så här efter ett tag. Det blir väldigt lortigt. Svårt att göra rent en sån här gammal tillbringare. Gammal sliten kaffebryggare alltså, som fungerar. Ändå så kände jag att det var dags för en ny kaffebryggare. En ny, ren och fräsch kaffebryggare från OBH Nordica. Här har vi då knappen där man sätter på kaffebryggaren. Jag har inte kopplat in den än. Här är filterhållaren. Ska jag ta reda på hur man gör här för att få upp den. Så, man lyfter på den. Alltså två olika typer av kaffebryggare. Min gamla kaffebryggare. Den också filterhållaren, men den svängde man ut så här. Alltså det här filterhållaren som man stoppar i här och så svänger man och man stänger så. Och här fyller man på vatten. Det är den gamla kaffebryggaren alltså. Och den var ett facett, men den åker i soporna nu. Den är gammal och uttjänad. Istället har jag den här OBH Nordica och då ser jag då att man öppnar på det här sättet. Och så finns den här ett handtag här för filterhållaren som man stoppar i här. Fyller på vattnet där. Och så har vi då markeringen för hur mycket vatten som ryms i kaffebryggaren. Hur många koppar kaffe man vill brygga. Markering för 4, 6, 8 och 10 koppar. Max 10 koppar brygger man med den här kaffebryggaren. Då är det dags för morgonkaffet. I och med att det här är en ny kaffebryggare så är det viktigt att man sköljer ur den innan man använder den första gången. Sätter dit tillbringaren där. Och så sätter jag på kaffebryggaren utan att det har någon kaffe i då.
Det som är bra med den här kaffebryggaren är att det finns ett droppskydd. Jag kan alltså ta ut tillbryggaren så där utan att det fortsätter att rinna här uppe. Man vill hälla upp sig kaffe medan man fortfarande brygger. Sen lite ventil här. Och så ställer jag tillbaka. Så. Öppnar sig ventilen och vattnet börjar rinna igen. Då har jag sköljt ur kaffebryggaren. Tänkte brygga mig min första kopp kaffe med den här nya kaffebryggaren. Fyller på. Jag vill ha 4 koppar kaffe. Markeringen strax över 4 strecket. Då var det då dags för att fylla på med kaffe för första gången här. Öppna luckan. Stoppa i kaffefiltret. Fyra mått bryggkaffe. Då har det slutat att pysa om kaffebryggaren. Kaffet är färdigbryggt, 4 koppar. Jag häller upp i kaffekoppen. Sådär. Ja, det kommer en liten droppe kaffe där. Det ska finnas en liten antidroppventil här. Det kom en droppe ändå på plattan. Ja, morgonkaffet är här och dagen är räddad.